kommer några tips till mamma och pappa. Apparaten kan sitta på kroppen, men gärna med en pyjamas eller ett nattlinne inunder. Dels för att den sitter lite bättre och sen är det skönare för barnet. När man kopplar det här bandet så ska det sitta fast men inte hårt. Vi knäpper i den här, det finns en liten knapp på baksidan och ett litet hål på bandet om man trycker i. Och då låter det ett klick. För att det ska sitta lagom hårt och lagom fast kan man reglera bandet genom att dra eller på detta sättet så att bandet sitter rätt. Detsamma gäller på magen. Man sätter bandet runt, klickar i och justerar så att det sitter lagom. Elektroderna lossar man från tejpen eller plasten och kan sätta vad som helst på bröstkorgen. Det finns en tejp som följer med. Så den här sladden mellan dosan och bandet som sitter runt magen kan vara lite för lång och man kan trassla in sig när man sover på natten. Och då kan man bara snurra ihop den och så sätta fast den med en bit tejp. Så blir det mindre risk för trassel. Den här dosan ska gå igång av sig själv. Allting kommer att gå igång av sig själv. Från klockan 8 på kvällen brukar vi oftast programmera den till. Och vi kan se att den fungerar genom att lampan lyser. Skulle den inte lysa så kan man aktivera den genom att vända på apparaten och titta på den lilla knappen som finns här intill fästet. Trycka på den och då visar sig siffror i displayen. Om du har ett lite större barn så kan det vara skönare, istället för att ha denna på tån så kan du ha denna på fingret, tummen eller pekfingret. Och så kopplar vi i den genom att sätta den på handen och så koppla i den här i denna. Så går den igång. Ofta vill vi göra 2 nätters registrering. Och inför den andra natten behöver man ha lite omvårdnad av apparaten. Då behöver man byta batterier och det gör man enklast genom att använda en kulspetspenna. Trycka till. Då faller luckan ut. Jag noterar att jag har plusset utåt. Stoppar tillbaks och fäller igen luckan. Apparaten som kommer att sitta på fingret eller på tån behöver man byta batterier. Det är 2 stycken små batterier som man plockar ut. Och så sätter man i de nya. Och sätter fast luckan igen. Även elektroderna behöver bytas för klistret har blivit begagnat. Vi drar ut. Och sätter på 2 nya. Färgen på elektroderna spelar absolut ingen roll. Du kan få alla möjliga färger. Nu är du redo för nästa natt att sova med. Med apparaten så följer en checklista med hem. Där kan du notera när barnet somnar ungefär. Om du varit vaken, varit ledsen kanske. Man har satt på andningshjälp eller tagit bort andningshjälp. Varit orolig. Men kanske också sovit en helt vanlig natt. Skriv gärna en kommentar. Allt ni kan komma på. Den här informationen har vi stor nytta av sen när vi går igenom undersökningen. Tänk också på att lämna in utrustningen i rätt tid. Den som vi har kommit överens om tillsammans med er. Det finns ett annat barn som behöver utrustningen efter er. Vi önskar er en god natt och lycka till!